Yo, what's up? And welcome back to another video. Jag vet, alla tänker det, var fan har du varit? Var är våran förklaring till din frånvaro? Det kommer. Jag kommer göra en video och jag hade tänkt göra den innan den här videon och prata lite mer om jag har slutat med YouTube, vilket jag obviously inte har. Men jag tänkte ändå ge en liten förklaring på varför jag har varit borta och vad min plan är. För jag förstår att vissa också säger okej, du har varit tyst i jag vet inte hur länge och sen kommer jag tillbaka med en sponsrad video. Men nu blir det så här. Och vissa kommer säkert också tycka att det är konstigt att jag visar upp sommarkläder när vi går mot höst. Det kommer komma en ultimat hösthaul senare. För det är nämligen så här, jag har precis varit i Kroatien och jag har spontant bokat en resa till Dubai, så jag åker imorgon till Dubai. Därav att det blir den här videon och sen kommer jag prata mer och förklara lite vart jag har varit. Så när jag kommer tillbaka från Dubai så kommer jag sätta mig ner i soffan och prata mer och förklara och öppna upp mig lite grann. Men ni kommer få förståelse, eller jag hoppas att ni kommer förstå. Och nu vill jag helt enkelt bara visa lite feta plagg från Junkyard. För den här videon är i betalt reklamsamarbete med just Junkyard. Och i och med att jag precis har varit, jag tänkte att jag skulle få den här beställningen innan jag åkte, men jag hann inte få det. Därav kommer det vara short. Det kommer också vara badtofflor som jag istället nu kommer ta med mig till Dubai. Så de här kommer åka direkt ner i min resväska. Och jag har självklart en rabattkod till er som är ANTI20, som ger er 20% på hela Junkyards ordinarie sortiment. Så det vill säga inte på rea och inte på deals. Och allt jag visar i den här videon kommer såklart ligga länkat i beskrivningen. Men det gäller ju absolut inte bara på det jag visar, utan det gäller även om ni är på jakt efter en höstjacka eller ett par lite varmare skor. Så att vad ni än hittar, så länge det är på ordinarie pris på Junkyards hemsida, så får ni alltså 20% med koden. Det står också i beskrivningen och koden funkar hela september ut, så att ni behöver inte stressa, utan ni kan sitta i lugn och ro och leta efter det ni är på jakt efter. Och nu när vi var i Kroatien så hade jag inte med mig några sådana här, för att obviously jag inte får dem. Jag fick istället köpa mig ett par lokala flipflops. Jag önskar att jag hade haft med mig de här, för det här är de mjukaste tofflorna. Slippins jag någonsin har känt. De var så jävla sköna att gå i för att de har lite stöd för hålfoten. Och såna här kan man ju också ha året om hemma när man går med soporna, när man går till förrådet. Dunder tofflor. Så de här ska rätt ner i resväskan, vilket mycket av de här kläderna faktiskt ska. Jag har varit på jakt efter ett par lite längre shorts länge och här är de. De perfekta från Levi's, såklart. Och till det har jag parat en crop top från Junkyards egna märke. Och jag har haft på mig den här på story idag och jag har fått så många komplimanger och frågor vart den är ifrån. Den är från Junkyards egna märke. Nog för att Junkyard har extremt många olika varumärken, men sov inte på deras egna märke, för de har faktiskt sjukt mycket fina plagg från deras egna kollektion. I och med att den här outfiten är ganska plain så kan det vara kul att matcha med en keps. Och den här är i sammet och den är från Nike. Nike har de absolut bästa kepsarna i min mening. Om ni gillar att bära keps och inte har testat någon från Nike, check them out. Och jag ska vara ärlig och säga att jag faktiskt beställde den här från matcharen med en grön kappa som jag har. För jag tänker att det kan vara skitsnyggt att ha en kappa i höst och sen en matchande keps. Håll utkik på Instagram, jag lovar att ta en bild. Och vad vore en haul från mig och Junkyard om jag inte slängde in en oversized t-shirt? TLC, legenderna. Jag kan säga att TLC är en så pass stor del av min uppväxt. Snälla, jag kom hem från skolan, satte på ZTV, MTV, rostade mackor med honung på, och boy, och no scrubs, waterfalls. If you know, you know. Har ni missat TLC om ni är födda senare än TLCs tid, gå in på Spotify, sök. Gå in på YouTube, sök TLC. Tacka mig sen. Och jag har haft, eller jag har hur många t-shirts som helst från Junkyard med tryck på, och jag har tvättat dem flera gånger utan att märket har påverkats. Så att det har inte släppt efter några tvättar. Om man vill lägga pengar på en t-shirt med tryck, så vill man också att trycket ska sitta kvar. Och det gör verkligen de här. Igen, shorts. Jag fattar att det kanske inte är appropriate för vädret vi har i Sverige just nu, men kom igen, hur snygga är inte de här shortsen?
Och den här bikinitoppen är exakt samma som jag visade i min förra haul med Yankee Yard, men i en mindre storlek. Och den här sitter mycket bättre, så nu har jag alltså i storlek small. Och det här kommer jag absolut att packa ner rätt i resväskan. Och det här min keps. Frågan är bara vilken. Men snälla, ni ser ju själva. This is a vibe. Jag önskar att jag hade haft den här outfiten hela sommaren. Men som man säger, bättre sent än aldrig. Nu känner jag mig väldigt redo för att utforska djungeln. Sitta i en jeep. Ni vet hur jag får upp scenarion i huvudet. Jag tycker bara att det här är så jävla snyggt. Camo är ju en av mina favoritmönster. Och beige och brunt ihop tycker jag också är svårslaget. Så det här är också en outfit som går direkt från galgen ner i resväskan. Nu ska jag visa er det snyggaste jag har sett i byxväg på extremt länge. Och ja, ni kanske, ja. Camo, camo. Sa att det var mitt favoritmönster. Jag har kvar bikinitoppen på, för ni vet alla vid det här laget att jag älskar att använda bikinis som crop tops. Men kolla på de här byxorna. De har fickor i camo på sidan, på båda sidorna, och så har de också en dragsko i foten. Så man kan välja själv om man vill ha dem bara rakt så här eller om man vill dra åt dem med dragskon så att de blir lite mer formade i benen. De här byxorna är så jävla snygga, och jag har dem i storlek medium för att jag vill att de ska vara lite lösare. Men här väljer man ju såklart storlek utefter vad man vill ha för typ av passform. Men jag gillar när de sitter lite lösare, för det är väldigt, väldigt, väldigt 90s vibe. Så här påminner extremt mycket om den viben på byxor jag hade när jag växte upp. Och det är ingen nyhet, 90s is back. Jag vet inte hur länge 90-talsmodet kommer hänga kvar i trend, men jag bryr mig inte. Jag kommer förmodligen använda 90s till jag själv är 90. Och om ni har sett min förra haul med Yankee Yard, så har ni sett den här, fast i svart. Och jag tyckte att den satt så jävla snyggt, så jag var tvungen att klicka hem den även i brunt. Nu blev det här 50 shades of brown, och I'm here for it. Brunt är ju fortsatt väldigt, väldigt inne och väldigt trendigt. Så att den här skjortan i fejkläder känns ju extremt aktuell. Erkänn, hur många pausade videon för att klicka hem den här? Den är så jävla snygg. Jag vill nästan säga att jag tycker om den här mer än den svarta. Wow. Nu kanske ni tänker så här: åh, det är någon nyans för mycket av det här beige-bruna. Men I'm here for it. Kom igen. Kan man ta med sig en PO-skjorta och ha den fast det är 40 grader? Jag vill verkligen ha med mig den här outfiten till Dubai. Men jag fattar själv att det kommer bli för varmt. Wow, jag vill inte ta med den här skjortan. Jävlar vad snygg! En annan sak som jag har velat ha länge är en snygg, croppad vit skjorta. Och så hittar jag den här från Yankee Yards egna märke. Tänk inte bara att den är lite skrynklig. Om den här inte är perfektion, då vet jag inte vad. Jag tog den här i storlek small, och jag önskar faktiskt att, jag tror att jag kommer använda min egen rabattkod och beställa den i medium, för jag önskar att den hade varit lite större. Men den är så jävla snygg, oavsett om man vill ha den så här som en cover-up eller om man vill stänga den och ha den bara så här. Perfekt! Det är tunt material, men den är ändå inte genomskinlig. Yankee Yard har gjort det igen. Som sagt, Yankee Yards egna märke. Damn. På tal om perfektion, några som aldrig misslyckas. Tommy fucking Hilfiger. De har gjort det igen. Ser ni den här jeansskjortan / jeansjackan? Den är så snygg. Och här tänkte jag faktiskt att vi skulle matcha lite. Jag har nämligen klickat hem en neonorange klocka som jag tänkte att jag skulle ha till den här. För detaljerna på den här jackan är ju orangea. Orange är en av mina absoluta favoritfärger. Framförallt när man har lite bränna. Nu har jag precis kommit hem från Kroatien, så jag vill ju ändå påstå att jag har lite solbränna. Och bara stå såhär, du pratar med mig. Ja, klockan är 2:25. Men vi är inte klara där. Ett par krispiga vita Nikes med orangea detaljer. I mean, come on. Ni fattar ju själva. Ja, men hallå. Vad är det här för skor? Och en sak som verkligen är, när jag var liten, eller under hela min uppväxt egentligen, så har jag, vi kom inte från pengar, vi hade inte möjlighet att köpa nya kläder hela tiden. Men när vi började skolan, så på skolstart,
inför hösten så brukade vi få nya jackor och nya skor. Och därför är det så jävla lyxigt för mig med nya skor och en ny jacka. För hade man växt ut sin jacka då fick man en ny. Men krispiga sneakers. Känslan är oslagbar när man öppnar dem i förpackningen och de är helt krispiga. Och jag ägde absolut inga Nikes fram till jag tjänade mina egna pengar, tror jag. Tro mig, jag förstår att det finns många som tittar på den här videon som önskar att de kunde köpa allting i den här videon. Jag har full förståelse för det. Jag kommer som sagt inte från pengar. Jag kommer absolut inte från en familj där vi har överkonsumerat. Vi har handlat jättemycket second hand. Och jag slår alltid slag för second hand. Jag älskar second hand själv. Men jag älskar också kläder. Så att jag förstår om det är någon som tittar på den här videon och känner såhär, fan Antonija, jag har inte råd. Oavsett om du delar ut en rabattkod eller inte. Jag vill inte att folk ska titta på min kanal och bli ledsen för att ni inte kan ha det jag har. Tro mig, jag vet den känslan. Jag kommer inte heller från att ha de nyaste grejerna. Men oavsett om eran sko är Nike eller var som den kommer ifrån, så vet jag känslan av en ny fräsch sko. Jag vet vad den gör för en. Men jag vill som sagt inte att folk ska titta på min kanal och känna, fan jag önskar att jag hade allt hon hade. Jag förstår att det är inte rimligt att kolla på min video och köpa allt jag visar er. Men jag gör den här videon för de som faktiskt behöver handla en ny jacka eller ett par nya skor och vill göra det hos Junkyard, så kan ni få lite rabatt. Men jag vill inte heller att de som inte har möjlighet att handla på Junkyard ska må dåligt. Jag vill inte att det här ska vara en plats där man känner avund eller där man känner sig mindre värd för att man inte har krispiga Nikes på fötterna. Jag vill bara put it out there, för jag förstår ibland när man tittar på influencers eller ni kanske tittar på mig och tänker såhär, oh, wow, hon har de nyaste skorna eller hon har 4 nya jackor. Det här är mitt jobb. Glöm inte det. Influencer är ett yrke. Så att en del av mitt yrke är att marknadsföra nya kläder. Hade jag inte jobbat med det här yrket så hade jag inte heller haft möjlighet att visa upp så här mycket nya kläder varje månad. Så jag vill inte att någon ska må dåligt och tänka, fan, jag önskar också att jag hade. Jag förstår. Tro mig, jag förstår. Vi är alla bara människor, oavsett vilka skor vi har på oss. Det som är viktigt i slutändan är vilka vi är när vi faktiskt tar av oss kläderna. Märkena på kläderna tar man av sig. Men är man en snäll människa så sitter det kvar även när man går och lägger sig. Oj, vad djup jag blev nu. Jag har som sagt reflekterat ganska mycket de senaste veckorna. Och jag kommer prata mer om det här. Det kommer komma en video där jag pratar med er. Men det här är också mitt jobb. Och jag tycker att det är jättekul. Jag älskar kläder. Jag är jättetacksam för att jag får göra det jag får göra. Jag älskar kläder. Jag älskar mode. Men som sagt, jag vet också med mig att allas verklighet inte ser ut så här. Och med de orden ska jag hoppa in i det sista plagget för den här videon. Och ni ser vart vi är på väg. Igen, Tommy Hilfiger. You have done it again. Och den här byxdressen kommer med det här bältet som jag har i midjan nu. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle byta ut det mot ett annat bälte som också är från Tommy Hilfiger. Jag har ett svart och jag har ett gult. Och jag tror fan att jag får köra det gula för det blir lite roligt. I bloody love it. Det här är så jävla up my alley. Jag tycker att det här är så jävla snyggt. Det känns lite som en uniform. Tanken av att ha en uniform på mig. Det är någonting här uppe som bara, det är så jävla snyggt. Så att jag har ju absolut en förkärlek för den här typen av outfits. Jag gillar också att loggan sitter här på fickan. Det är dubbla fickor. 10 out of 10. Och jag har också beställt hem en väska från Tommy Hilfiger som är lite som en, kommer lite om en lunchbox. Så antingen kan man bara hålla den i handen så här eller ha den över axeln. Och inuti rymmer man nycklar, mobil. Jag rymmer en vloggkamera. Och det var allt jag tänkte visa er från Junkyard den här gången. Tack igen till Junkyard som vill fortsätta jobba med mig. Jag älskar verkligen Junkyard. Det är min all time favorite webbutik när det kommer till streetwear. För det är så mycket min smak. Det finns då ingen annan webbsida som jag vet mer med att jag går in på. Så kommer jag hitta outfit efter outfit efter outfit. Och jag kan sitta i timmar på Junkyard och bara söka efter plagg och kläder. Och jag lovar er som sagt att det kommer komma en lite mer höstig haul framöver. Det kan visa lite nya jackor. Ni får jättegärna komma med tips om det är någon typ av outfit ni vill se. Eller om det är någon trend ni vill att jag kollar in lite extra. Kom med förslag och tips i kommentarerna. Och sen kommer jag också komma med en video snart där jag pratar lite mer om varför jag har varit borta. Saker jag reflekterat över när jag har varit lite ledig från YouTube. Och det kommer också komma vloggar på vloggkanalen. Så håll ut, det kommer komma. Och glöm inte heller min rabattkod NT20 som ger er 20% hos Junkyard. Och alla länkar hittar ni såklart i beskrivningen. That's it for this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out.